Nästa, en rektangel har arean 275 kvadratcentimeter. Vi skulle titta på bilden, så där. Bestäm rektangens kortaste sida. Kan inte ens se S nu för tiden. Så här är jag area. Är basen som är x multiplicerar med x minus 14 cm. Därför är det två termer. Är lika med 275 kvadratcentimeter. Då har vi, om vi multiplicerar in den, så får vi x upphöjt till 2, så tar jag med 4x, 14x, är lika med 275. Om vi subtraherar båda led med 275, så får vi x upphöjt till 2, så tar jag med 14x, så tar jag med 275. Vi struntar i centimeter, kvadratcentimeter än så länge. Är lika med 0. Okej. Nu är det undergrads ekvation. Så vi kan använda pk-formel. Vår p är lika med negativ 14. Vår q är lika med negativ 275. Då har vi x är lika med. Det är negativ 14 genom 2. Plus minus. Vi skulle ha parentes där också. Roten ur. Negativ 14. Genom 2. Upphöjt till 2. Subtraherar med negativ 275. Så har vi 7 plus minus roten ur. 7 också. Upphöjt till 2. Det är 49 plus 275. Så har vi 7 plus 9. Plus minus. Vad blir det? 3. Nej, 4. 4, 11, 12, 324. 4, 12, 324. Då har vi 324 där. Det är ju 18. Så har vi x är lika med 7 plus 18. Vi tänker bara på positiva, därför det finns ingen avstånd som är negativ. Så har vi x är lika med 25 cm. Kortaste sida är ju 25 minus 14, då är det 11 centimeter. Så.